Välkommen till advokatfirman Schumacher & Company. Vi erbjuder affärsjuridik för små och stora företag. Vi inriktar oss på fastighetsrätt, avtalsrätt, skadeståndsrätt och familjerätt. Vi biträder även i brottmål och ekobrottmål. Vi har 20 års erfarenhet och är ledamot av Advokatsamfundet. Vi ser varje klient, liten som stor, som viktig och vi har en bred kompetens. Ta reda på mer på www.schumacher.se eller kontakta oss på 042 136 003. Välkommen till Schumacher & Company.